Ja, hej allesammans och varmt välkomna till det här webbinariet där ni ska få lyssna till 4 alumner från Stockholms universitet som kommer att berätta om vad studier i språk har betytt för deras karriärer och nuvarande arbeten. Jag heter Charlotta Seiler-Brylla, är professor i tyska och prefekt vid institutionen för slaviska och baltiska språk, finska, nederländska och tyska. Vi arrangerar det här webbinariet tillsammans med institutionen för romanska och klassiska språk. Och det är inte utan viss stolthet som jag kan berätta att våra institutioner tillsammans bedriver utbildning i 14 olika språk. Och förhoppningsvis så blir det snart 15 då vi har anhållit om att få börja ge ukrainska till årsskiftet. Med det här webbinariet så vill vi lyfta språkstudiernas betydelse i dagens samhälle. Och vi vill utmana lite grann en utbredd föreställning att de som läser språk antingen blir lärare eller översättare. Istället så ser vi väldigt olika karriärvägar bland våra studenter. Och det är också uppenbart hur användbara språkkunskaper är i dagens globala och digitaliserade samhälle. Kanske läste några av er Peter Wolodarskis krönika i Dagens Nyheter förra söndagen, där han uppmärksammade att Magdalena Andersson talar tyska när hon besökte den tyska regeringens internat utanför Berlin nyligen. Magdalena Andersson har både studerat tyska och varit gästforskare i Wien, vilket gör att hon har kunskaper på en sån nivå att hon obehindrat kan prata med den tyske förbundskanslern Olaf Scholz. Och redan som finansminister så hade de två en god relation. Peter Wolodarski poängterar viktiga saker i sin krönika. Dels signalvärdet i att en statsminister bemödar sig om att tala värdlandets språk när man kommer på besök. Och det visar att man på allvar intresserar sig för ett samarbete. Men dels också betydelsen av att behärska ett språk, att det handlar om mer än bara kommunikation. För det är också vägen till djupare förståelse av ett lands kultur och tilliten mellan människor. Och Wolodarskis huvudpoäng det är just att tyska och franska är så enormt viktiga språk för Sverige. Därför menar han att politiska beslut snarast bör fattas att fler ungdomar i Sverige måste välja de här språken i skolan. Och det håller vi med om förstås, men samtidigt så är ju vi med våra 14 språk angelägna och övertygade om att språkstudier i högre utbildning överlag är nödvändiga för Sveriges roll i Europa och världen, och inte bara i tyska och franska. Och att man faktiskt behöver kunskaper i andra språk än engelska vid sidan av det egna landets språk. Och det är någonting som jag tror att vi kommer att få höra mer om i det här samtalet. Så vi ska strax sätta igång det här samtalet och jag ska lämna över till kvällens moderator Cecilia Schwarz från institutionen för romanska och klassiska språk. Cecilia Schwarz är docent och universitetslektor i italienska med inriktning mot modern litteratur och översättning. Hon har själv studerat vid Stockholms universitet på 90-talet men också vid universiteten i Florens och Bologna innan hon återvände till sitt alma mater. Cecilia är också verksam som översättare och kulturskribent. Innan jag lämnar över till Cecilia så ska jag påminna publiken om att ni också kommer att ha möjligheter att ställa frågor till alumnerna och då ska ni använda den här Q&A-funktionen och inte chattfunktionen. Varsågod Cecilia, nu har du ordet. Tack så mycket. Tack Charlotta för den här presentationen och inledningen. Och varmt välkomna till alla er som lyssnar och ser oss.
Och särskilt stort välkommen vill jag ju också säga till våra 4 panelister idag, som jag snart ska presentera. Men först skulle jag bara vilja säga, ni är ju alumner, och jag skulle vilja bara påpeka det att min institution, Romanska och klassiska institutionen, har gjort en satsning på alumnverksamheten. Och så det här som vi gör idag, det är liksom ett led i den satsningen. Och vi tycker att det är viktigt att de som har läst hos oss tidigare kan få kontakt med våra studenter också. Att man upprättar någon slags förbindelselänk däremellan. Och vad är en alumn? Det kanske inte är självklart vad det är, men det är ju helt enkelt någon som har studerat och det räcker egentligen med att ha studerat en kurs hos oss eller någon annanstans, så är man alumn på det lärosätet. Och de 4 som vi har här idag, de är alla alumner på Stockholms universitet, på Romanska och klassiska institutionen och på institutionen för slaviska och baltiska språk, tyska, finska och nederländska. Om man vill ha lite mer information om det här med alumn, vad det är, så kan man gå in på Romklass hemsida. Vår kommunikatör kommer lägga ut i chatten en länk dit. Och så kan man faktiskt också anmäla sig till Stockholms universitets alumnnätverk. Och då kan man få inbjudningar till olika intressanta evenemang och annat. Så det vill jag verkligen rekommendera er varmt att göra. Men nu är det dags att presentera er 4 som har tackat ja till att vara med i det här samtalet. Och det är jag väldigt, väldigt glad för. 4 spännande personer. Ni representerar faktiskt här flera olika språk. Ni kan säkert flera andra språk också, men i det här samtalet så ska ni främst då tänka på det språk som ni är inbjudna hit för att tala om. Jag börjar med att presentera Per Byman. Du är chef för NRC, alltså Norska flyktingrådets kontor i Berlin. Och ditt språk idag är tyska. Men jag vet att du kan många andra språk också. Välkommen. Tack så mycket. Sen har vi Isadora Bennett-Snickars. Hon går diplomatprogrammet sedan 2021 och arbetar på Utrikesdepartementets Asien- och Oceanien-enhet. Och du representerar språket spanska. Välkommen. Tack så mycket. Sen har vi Anders Pettersson, digital marknadsförare på Storbritanniens största tågbolag, minsann. Och du är i London, du arbetar i London. Men ditt språk är italienska. Ja. Välkommen du också. Och så sist men absolut inte minst, Helena Blindblad, filmredaktör och kritiker i Dagens Nyheter. Du representerar franska. Välkommen. Tackar. Ja, men då ska ni, jag tänkte vi börja med en frågerunda som jag skulle vilja be er alla att svara på. Och det är då, hur lärde du dig ditt språk? Och hur kommer det sig att du började med just det? Vill du börja, Helena? Ja, det kan jag göra. Men jag läste då franska i högstadiet och gymnasiet som B-språk. Och sen åkte jag till Frankrike och efter gymnasiet och läste på i Aix-en-Provence som en språkkurs då i huvudsak. Det var inte på universitetet utan med språk. Och sen så kände jag att det här ska jag fortsätta med, och så började jag på universitetet, läste 2 terminer. Det som då hette fram till 40-poängskursen hette det då. A och B. Och sen började jag jobba som journalist på Dagens Nyheter och började skriva filmkritik där. Och väldigt snabbt så insåg jag ju att den här franska är ju det bästa språket just i filmvärlden, eftersom Frankrike är Europas största filmland och ett av världens största filmländer vid sidan av USA. Och den stora filmfestivalen Cannes ligger i Frankrike.
Så jag blev mer liksom, insåg mer och mer att det här var ju liksom verkligen rätt. Men det fanns egentligen ingenting som jag visste från början att det skulle bli så här. Det blev ganska slumpmässigt. För mina huvudstudier var kulturvetarlinjen på universitetet. Och jag läste filmvetenskap, så det var mitt huvudämne. Men egentligen så var det faktiskt så att när jag hade läst franska så tänkte jag att jag ska bli lärare. Faktiskt, just som du sa. Och sökte till lärarhögskolan. Och så kom jag inte in. Och så tänkte jag, vad 17? Nej, okej då. Det var inte tänkt så. Och så. Alltså, det var lite slumpmässigt. Men jag kan säga att det verkligen varit en enormt lång process för mig med språk. Att det har gått så gradvis och att jag har verkligen utvecklats liksom hela tiden. Och förhoppningsvis i alla fall blivit bättre och bättre och kämpat på. Inte lätt tycker jag det har varit. Alltså. Men jag tror att just det där att jag kände att jag hela tiden fick mer och mer användning för det gjorde att jag verkligen hade en motor. Och det vill jag säga verkligen när jag har i mitt jobb att jag har ju också använt franska mycket för att intervjua regissörer, skådespelare, läsa, specialisera mig på fransk film. Det är ju att hur den är så är det många som föredrar att prata franska framför engelska. Även i internationella sammanhang. Även om de kommer till Cannes för att göra intervjuer så vill de helst prata franska. Och det men för många människor, just när man ska prata och man ska prata om det som ligger en närmast, det som varför man har gjort en film och hur det har kommit, då vill man gärna prata sitt eget språk. Så för att det blir ändå en distans när man pratar engelska. Så. Jätteintressant att höra. Du kommer in på många olika saker som jag hoppas att vi kan spinna vidare på sen. Tack så mycket. Om vi går vidare till Anders. Hur ser det ut för dig? Italienska i London? Nej? Ja, precis. Så det började med att jag pluggade italienska på gymnasiet i Uppsala. Jag var intresserad av det jag hade alltid känt en viss attraktion till språket. Min pappa lyssnade väldigt mycket på opera och hade alltid italienska opera hemma och tog mig till operaföreställningar och då var det naturligtvis alltid på italienska då, oftast. Så det kanske var därför som jag hade alltid en positiv association till italienskan. Så jag började plugga det på gymnasiet och då jag studerade även franska på gymnasiet men jag insåg att jag tyckte mycket mer om italienska och det var mycket roligare. Och sen när jag pluggade på universitetet i Stockholm där jag också för övrigt började med filmvetenskap och var intresserad av italiensk film faktiskt, av Fellini-filmer till exempel. Men sen så blev jag mer intresserad av italienska och även kommunikation. Så jag pluggade medie- och kommunikationsvetenskap på Stockholms universitet och även då ville fortsätta med det italienska. Jag tänkte att det finns någonting där jag vill ändå bli bättre på det här språket. Så jag pluggade även italienska då 2009 på SU med det bland annat Cecilia och det sen gjorde då att jag lärde mig italienska väldigt bra och nästan flytande när jag var redan i Sverige och sen så fick jag chansen att åka på utbyte då till Padova med Erasmus-utbyte och det var där som då fortsatte på italienskan och vilket gjorde att jag sen stannade kvar där, lärde mig det flytande och gjorde även masterutbildning i Bologna på italienska och jobbade ett tag i Milano också. Och, så det har blivit att jag valde det, att fortsätta på det. Sen har jag lyckats väva in det i andra saker jag gjort. Där själva motorn i min karriär har varit kommunikation och marknadsföring och italienskan har varit ett verktyg som jag kunnat använda för att tillsammans med det kan man säga. Tack så mycket, vad spännande att höra hur det har gått för dig efter att du studerade här hos oss. Isadora. Tack. Nej, men precis som både Helena och Anders så började jag också med spanskan när jag gick i 6:an när jag var 12 år. Och då vet jag inte om jag hade ett specifikt mål med språket just när jag var så liten, men blev snabbt väldigt i princip besatt av spanskan för att det var så roligt och att jag tyckte det var så kul hur jag plötsligt kunde se på film på spanska eller lyssna på musik på spanska och jag satt på somrarna och översatte olika låttexter från spanska till svenska för att lära mig spanska. Och sen så hade jag möjlighet att åka på många språkresor när jag var tonåring till Spanien just för att förbättra kunskapen och sen sen så jag hoppade in som spansklärare när jag var 16 år och undervisade i det och på tal om lärarlinjen där. Men
Sen efter gymnasiet så flyttade jag till Madrid och läste spanska där. Sen flyttade jag till Guatemala där jag jobbade då på spanska när jag var 19. Och sen så kom jag tillbaka till Sverige och SU och då så läste jag Latinamerikastudier och spanska. Så det var lite vägen till spanskan och så det var så det började. Och sen så har jag ju, som jag kommer komma in på senare när vi pratar mer om yrkeskarriär, haft väldigt mycket användning för spanska just i jobbet, men också när det kommer till att göra studier och både för min kandidatuppsats och min masteruppsats har jag gjort all forskning på spanska just. Just det. Jättefint. Tack så jättemycket. Vi ska prata vidare om det, som sagt, om hur ni använder språken i er arbetsvardag helt enkelt. Men först ska du också få komma in, Per. Berätta, hur lärde du dig tyska? Jag får väl företräda de icke-romanska språken här då, men jag har ungefär samma bakgrund igen. Jag också började i högstadiet. Men egentligen ville jag läsa franska. Det tycker jag var mycket vackrare och mycket coolare än tyska. Och på min tid fanns det bara franska och tyska att välja på. Men då insåg jag att tyska lärarna då på högstadiet som skulle få, de var infödda tyskar. Och franska läraren talade franska, vi hade haft den i engelska, hon kunde inte engelska heller. Så det var ganska enkelt att jag valde tyska egentligen. Så att jag läste det då i högstadiet och gymnasiet. Och som ni andra var jag också på lite språkkurs. Jag jobbade en sommar i Tyskland. När jag skulle ha min praktik på tekniskt gymnasium så lyckades jag få in det där. Sen var jag så trött på studier, jag ville göra något helt annat. Så jag gjorde en massa småjobb och körde ut tv-apparater och körde limousin och allt möjligt. Men sen ville jag tillbaka och börja plugga och då kom jag in på tyska institutionen. Tyckte det var väl lätta poäng, tänkte jag. Tyckte jag pratade ganska bra tyska. Visade sig att det gjorde jag visserligen, men grammatiken fanns ju en del att anmärka på. Så att efter en termin på tyska institutionen så kunde jag varken prata eller skriva. Och i samma veva så åkte jag med på min ungdomsgrupp som jag var med i. Det här var 1986. En familj som vi kände i vår grupp där som hade blivit, vars pappa var amerikan, jobbade på amerikanska ambassaden och blev förflyttad till Östberlin 85. Så 86 bjöd de in en grupp av oss att komma och hälsa på. Och det gjorde vi, och jag var den enda då i gruppen som talade tyska, trots allt grammatikstångande på fakulteten då. Så att jag blev någonstans kontaktperson där, översättaren, och var den som fick förmedla alla kontakterna och lärde känna folk där. Min äldsta vän bland annat, som då nu är också gudfar till min dotter. Och blev fascinerad av ett system någonstans som var så nära oss, där de aldrig kunde komma och besöka mig någon gång. Det gick ju inte. Så då gick jag över mer på öststatskunskap, insåg att det fanns en kurs i öststatskunskap vid Uppsala universitet. Så att jag svek Stockholm och pluggade öststatskunskap i Uppsala. Och då fick man plugga även ryska som ingick i det. Och då blev jag plötsligt tacksam för den här grammatikgrillningen i Stockholm. För helt plötsligt var det mycket lättare att lära sig ryska än för mina stackars medstudenter som inte hade den här grammatiska bakgrunden. Muren föll. Och jag skrev en uppsats om östtyska flyktingar 89 och lyckades få stipendium och komma till Berlin och plugga 91-92. Vilket jag gjorde. Hittade en professor här som då läste jag öststatskunskap som var mitt huvudämne. Hittade en professor som jag hade tänkt komma tillbaka och doktorera för. Och då skulle vi koncentrera oss på Tjeckoslovakien. Men då tyckte han, du måste ju läsa lite tjeckiska också. Så att jag ska väl göra det. Så att jag åkte hem till Stockholm, läste lite tjeckiska. Och då blev det mycket lättare som jag hade ryskan i bakgrunden. Och sen tänkte jag väl att jag skulle tillbaka till Berlin, och då blev det aldrig så. Utan jag hamnade i Bosnien istället och jobbade med humanitära organisationer. Och då var det praktiskt, eftersom jag hade ryska och tjeckiska så kunde jag plocka upp serbokratiska eller bosniska, vad det hette. Så fick jag det på köpet. Och där så fick jag ganska många jobb genom tiden. Tills hoppa framåt 20 år i tiden, när det då dyker upp det här jobbet igen. Förresten, vi hoppade framåt 10 år i tiden när jag kunde få ut en examen. För det gick inte på öststatskunskapen. Men då hade Sverige gått med i Bologna, så då vände jag tillbaka till tyska institutionen och frågade vad kan jag göra där. Så då fick jag då i 40-årsåldern sätta mig på skolbänken igen och läsa ett par kurser och skriva en uppsats. Och så sprang jag på en professor, Charlotta, som vi träffade här i början, som kombinerade just de två sakerna som var intressant för mig, det vill säga statskunskap eller politikkunskap och lingvistik. Och så gick jag vidare och skrev en magisteruppsats och jobbade samtidigt. Och fick bygga vidare på min tyska. Som sen var grunden till att jag kunde söka det här jobbet som jag har idag för 4 år sedan och flytta till Berlin.
Vilken resa, må jag säga. Vad spännande att höra på alla era språkresor. Men så du, Per, du använder tyska alltså dagligen i ditt arbete. Det är det språk som du använder allra mest. Det är så, NRC, jag fick ju alltid frågan om NRC, Norska flyktingrådet, så hur många norska flyktingar finns det i Berlin egentligen? Men NRC är ju en internationell NGO, Non-Governmental Organization, vi har projekt i 35 länder och vi har sådana här representationskontor i 5 länder förutom i Oslo då. Och tanken är att vi är kontakten mellan NRC och våra institutionella givare. Och Tyskland är idag en av våra största institutionella givare och ganska mycket pengar både från tyska UD, Auswärtiges Amt, men också från tyska utvecklingsbanken och från olika organisationer. Och här är en förutsättning. Vi ses som en tysk organisation. Kommunikation sker enbart på tyska. Det är därför vi har kontoret här. För att det går inte. Tyskarna är så konservativa. De kan inte riktigt tänka sig att ha kommunikation på engelska med våra fältkontor som vi gör i resten av världen. Utan de ska ha någon på plats. Det ska vara på tyska. Vi får översätta alla våra rapporter och ansökningar till tyska. Och arbetsspråket på kontoret är ju naturligtvis också tyska. Jag förstår. Hur ser det ut för er andra? Hur mycket använder ni era språk dagligen eller veckovis? Eller hur ser det ut? Helena, hur ser det ut för dig? Ja, alltså jag bor i Sverige och jag använder ju inte det direkt i jobbet, men alltså i kommunikationen. Men däremot så, som sagt, ser jag ju mycket fransk film, skriver om det, recenserar en del böcker jag använder det ju fast inte liksom i dagligdags. Nej. Just det, precis. Men som sagt, jag kan göra intervjuer. Det händer ju titt som tätt att jag gör det. Nu har det ju varit mycket på Zoom, men annars så åker jag ju. Sen åker jag ju relativt regelbundet till Frankrike i olika sammanhang. Ja, även privata kanske. Det blir ju ofta så att man fäster sig vid ett land och ett språk också. Och så. Ja, man får ju ett sammanhang där. Och sen har jag varit, apropå Lund, så har jag ju kunnat bo på Svenska kulturhuset i Paris ett par gånger och haft lite olika projekt där. Och det är ju ett toppenställe att man kunna, om man vill liksom, fördjupa sig i någonting. Just det. Det är ju också de här instituten, så kulturinstituten också som finns. Det finns ju i Stockholm också. För våra olika språk faktiskt. Tror jag alla. Det är funktion faktiskt. Ja. Isadora, du använder kanske också ganska mycket spanska, va? Ja, framförallt så har jag gjort det i mina tidigare jobb. Jag har jobbat med bistånd i Guatemala först och då jobbade både i Guatemala och El Salvador. Och då är förstås alla fältbesök, all kommunikation med partners, allting på spanska, alla möten, allt. Och sen så jobbade jag även i Colombia och så jobbade jag på ambassaden i Bolivia. Och sen så jobbade jag på UNICEF i Mexiko. Så då var ju spanska 100% mitt arbetsspråk hela tiden. Och sen så som du nämnde Cecilia inledningsvis så var ju diplomatprogrammet nu på UD och när en söker in till diplomatprogrammet så måste en ha ett tredje språk. Och då var spanskan mitt tredje språk som jag sökte in med. Just nu så har jag helt bytt region från att ha jobbat på spanska hela tiden och med Latinamerika hela tiden till att jobba med Asien. Och då kan jag tänka sig att det inte längre är viktigt med spanska, men det är det likväl för att vi har ju hela tiden dialog med andra länder om vi i en förhandlingssituation eller om vi har kontakt inför olika möten i Bryssel och så vidare. Och då har jag också märkt hur spanskan gör det väldigt lätt för mig att nå ut till kollegorna i Spanien och snabbt få kontakt där och en väldigt smidig ingång när det gäller till att veta vart de står i någon fråga eller hur de förhåller sig till olika saker. Och sen så när den är på UD så är den ju också en del av ett så kallat rotationssystem, vilket betyder att vart 3:e år så byter vi position.
Och med det sagt så är det ju väldigt troligt att jag kommer att jobba på någon ambassad längre fram där spanska blir det huvudsakliga arbetsspråket igen. Men fortfarande när det kommer till att söka information, när det kommer till olika dokument som delas, så använder jag spanskan fortfarande väldigt ofta. Och sen så på tal om liksom det rent privata, när den har levt många år i länder där spanska talas, så har jag också väldigt, väldigt många vänner, väldigt mycket kontakter med andra personer på spanska. Så att det är ju även om jag inte jobbar med det varje dag, så pratar jag ju spanska varje dag eller skriver på spanska varje dag. Det är en sån levande del av mitt liv, så att säga. Det är då man börjar stänga av autokorrekten på telefonen, för den klarar inte av alla språk. Nej, men eller hur? Eller så har man bara den här långa listan med alla språken upp emellan. Ja, precis. Men jag ställer frågan till dig också, Anders. Jag är nyfiken på italienska. Använder du det i jobbet? Man skulle tro att jag inte gör det, men jag gör det dagligen för att min fru är italienska. Ja. Så det är det enkla svar på den frågan. Så att, det som sen hände var då att jag bodde i 3 år i Italien och gjorde en masterutbildning i Bologna i kommunikation som var helt på italienska. Så jobbade jag ett tag på Emilia-Romagna-regionen som är liksom deras politiska institution för den regionen och deras avdelning för europeiska partnerskap, och där använde jag då mycket italienska. Och sen så gjorde jag även en praktik på en PR-byrå i Milano, och där var det naturligtvis italienska som var huvudspråket som jag jobbade på. Och sen efter Italien så flyttade jag till Bryssel för att komma in på en praktik på EU-rådet som då liksom för sociala medier och kommunikation, och en stor del av varför jag kunde komma in var på grund av mina språkkunskaper. Så det är för övrigt ett tips till alla som är här då att söka praktik på några av EU-institutionerna, eftersom det är liksom framförallt då alla studenter då som kanske kan mer än då 1 eller 2 språk. För det är någonting som förbättrar era chanser avsevärt. Så för jag hade då italienskan och engelskan, och sen jag även då uppvuxen 2-språk med finska och svenska, så jag hade även finska och svenska. Så hade det också lärt mig då förbättra min franska som jag hade pluggat då länge sedan. Men eftersom jag kunde då italienska så var franska nu mycket lättare att plugga, och jag lärde mig det så att jag kunde prata det hyfsat bra. Och sen då när jag var i Bryssel, där träffade jag min fru som är då italienska, och så i både Italien och i Bryssel så använde jag italienska blandat med andra språk. Framförallt har det naturligtvis varit engelska, det andra stora språket. Och sen då i Bryssel även franska. Sen så flyttade jag tillbaka till Stockholm och bodde i Stockholm i 3 år och jobbade på en digital byrå. Och då var ju svenska arbetsspråket för de flesta kollegorna var svenska. Det fanns några internationella också, men de flesta var svenska. Men våra kunder var runt om i Europa, så därför så jobbade jag även på italienska. Så att i Stockholm jobbade med vissa kunder som var i Italien eller några i Frankrike och kunde prata med dem. Så där så kunde jag också använda det då och då, italienskan. Och sen så helt enkelt så hamnade jag här i London helt enkelt för att min fru flyttade hit och hittade ett jobb, och då hittade jag också ett jobb, och på den vägen är det. Och nu har jag varit här i 3,5 år. Och mitt arbetsspråk är ju 100% engelska, det är det. Men som sagt, privat så pratar jag italienska varje dag. Vi pratar även svenska hemma. Men det är liksom, italienskan tog mig till ett ställe som jag kanske aldrig hade tänkt mig från början, både liksom privat och professionellt, liksom den vägen det har tagit, och att jag då bor i London idag och pratar italienska hemma. Liksom. Så det har varit min resa. Ja, just det. Vilken rolig resa där du berättar om. Och jag tänker på det när ni berättar här, så låter det ju verkligen som att ni har stor användning för de här språken som inte är engelska. Men det man hör så himla ofta idag är just att det räcker med engelska. Alla pratar engelska överallt. Och det är liksom, jag känner ju till lite grann hur det är i Italien, och italienare, där är det ju inte alls samma. Det är inte alls självklart att det funkar med engelska, eller hur, Anders? Det är ju... Ja, jag skulle säga så här att absolut, i Italien så klarar man sig inte med engelska. Det är också en av orsakerna varför
det är så lätt att lära sig italienska när man är där på språkstudier, så som jag var, för att alla pratar italienska, man blir tvungen att prata italienska. Men i Sverige så kan man ju klara sig med engelska och till exempel, men det kan man inte riktigt i Italien. Så jag skulle säga att i Italien absolut så behöver man liksom italienska på samma sätt som i många andra länder utanför Sverige då, att man behöver delandets språk. Men jag skulle ändå säga att till exempel för Italien, det här med engelskans roll, det är faktiskt en stor fördel som folk i Sverige har då. Att om man tittar till exempel på arbeten, jobbannonser som finns liksom, eller i Italien, så de flesta fasta italienska arbetsplatser med då en hel italienska kollegor och så vidare, så kräver de ofta att man pratar bra engelska. Helt enkelt för att de är i kontakt med andra företag. Det är något italienskt liksom, storföretag, det är ett multinationellt företag, liksom, företagen i Milano och så vidare, liksom, finanscentret. De behöver folk som kan engelska, och det är de generellt inte så bra på i Italien. Så därför så är det väldigt viktigt att de poängterar att du måste prata bra engelska, för det är svårt för dem att hitta folk med helt flytande engelska. Så därför skulle jag säga att det är faktiskt en bra kombination att om man då till exempel åker till Italien, när man har pluggat på Stockholms universitet, man har lärt sig italienska, att man då har det här så att säga, extra trumfkort, att man då, jag antar att de flesta här på det här samtalet pratar flytande engelska, att man har det trumfkortet för att en italiensk arbetsgivare kommer då ha en italienare som pratar kanske inte så bra engelska, och sen har man då en svensk som har lärt sig italienska flytande och som även har flytande engelska. Så jag skulle säga att det är ett väldigt bra verktyg att ha, och det kan ge en fördel jämfört med så att säga, italienare i det här fallet. Men det är min syn på saken. Jättebra. Vad säger ni andra om det här med engelska? Skulle ni klara er utan de språk ni har? Eller klarar er med bara engelska, eller räcker det? Vad tycker ni? Det beror helt på vad man vill jobba med, på vilken nivå man vill arbeta, hur nära man vill komma, det område eller även det land där man är. Mitt nuvarande jobb, nej, det skulle inte klaras på engelska, men det skulle inte vara total katastrof. Men jag tänkte, vi pratade lite i uppstarten här, att min start in i det humanitära arbetet överhuvudtaget har ju inte alls med varken tyska eller engelska att göra, utan det är ju spanska. Jag växte upp delvis i Spanien och blev en gång inkickad i ett utbytesprogram med demokratiprojekt i Chile. En organisation som jag var med i, som hade haft en lång process och valt ut folk som skulle vara med i det här och få åka på ett utbyte. Och sen hoppade en av dem av med en månads varsel. Och då behövde de någon som kunde spanska, så de ryckte in mig. Så att jag fick då åka 4 veckor och besöka ett demokratiprojekt i Chile. Och så att det hade ju inte gått med engelska. Och de flesta av dem, det var ju det som gjorde att jag sen hamnade in på den här banan någonstans och letade mig vidare och så. Och även att jag lärde mig andra språk någonstans. Och det här jobbet är möjligen ett som skulle kunna gå att göra på engelska, även om vi inte skulle få samma kontakt med tyska UD. Men egentligen allt annat jag gjort tidigare, när jag jobbade på Balkan, när jag här i Chile-utbytet, det går inte. Det finns inte en chans. Jag hoppar in där för att du pratar om Latinamerika. Att, jag tänker till exempel min master, då intervjuade jag framförallt och pratade med hbtqi-personer som har flytt från Centralamerika och befinner sig i Mexiko. Och den typen av intervjuer, eller överlag när jag gör fältarbete och träffar personer som kanske aldrig haft möjlighet att lära sig ett annat språk, kanske talar ett urfolksspråk. Guatemala pratar över 21 olika språk men har spanska men inte engelskan. Att den typen av möten och den typen av samtalen kan ha, skulle den aldrig kunna ha på engelska. Det är ju liksom vissa sektorer, kanske kan prata med de som har möjlighet att studera engelska möjligtvis, men du kommer ju aldrig in i ett samhälle och du får aldrig den helhetskunskapen om ett land eller en region som Latinamerika om du inte har det språket. Så att jag skulle säga att jag menar, i princip hela min karriär bygger ju på att jag har spanskan. Så det hade aldrig gått bara på engelska. Och det är ju så mycket som går förlorat i översättning. Man jobbar med översättare, även om de är duktiga. Man missar så mycket nyanser. Man missar så mycket, och man får heller aldrig den här direkta kontakten. Utan det blir att man går genom en annan, just när man ska göra intervjuer som du säger. Man går genom en annan person som ska filtrera allting. Du får aldrig den kontakten som behövs för att också skapa ett förtroende. Även om du möjligen kan få de grundläggande delarna i språket vidareförmedlade. Precis. Just det. En annan sak, jag tänker också här med språkstudier och så.
jag tänker om studenter som börjar läsa juridik eller så, de vet ofta vad de ska ha det till liksom. Men hur visste ni? Som jag förstod av era historier, det var inte så att ni visste att jag ska bli liksom filmkritiker i Dagens Nyheter så att jag måste läsa franska eller så. Eller hur? Det är inte, man vet kanske inte riktigt vilket mål man har när man börjar läsa språk. Eller några av er nämnde att ni ville bli lärare. Visst var det så? Du, Helena, sa det. Jo, nej, precis. Men det var väl att när jag hade tänkt vad ska jag göra med det här, så då kom ju lärare ganska liksom, naturligt till. Gud, nu tappar jag tråden här. Vad tänkte jag säga? Ja, jag måste tänka lite. Man har ett mål, att man liksom vet precis. Just det, precis. Nej, men jag skulle bara säga att egentligen att det börjar, jag tror att det för de flesta börjar kanske med liksom en passion för språket och landet eller kulturen. Att det är där man är, man vill åt någonting. Kunna liksom, nycklar till kultur, till liksom, i kultur i olika bemärkelser. Det som är det att man är intresserad av ett land eller ett språkområde. Så det är väl oftast det som kommer först. Och sen så börjar man hitta liksom vart för det här mig. Och jag tänker att om man är verkligen intresserad som de flesta av oss här är, då leder det en någonstans där man har användning för det. Det är ju ofta så. Ja, absolut, jag håller med där och jag tycker att den här passionen är definitivt det som också kom först för mig. Och jag skulle säga att för språkstudenter så jag insåg ju när jag pluggade språk att jag vill inte bli språklärare. Jag vill inte liksom specialisera mig att bara jobba med språket eller bli lingvist, utan jag vill kunna använda det här till något annat. Så det var därför som jag då liksom kombinerade det med att plugga då kommunikation och marknadsföring, så att jag då kunde till exempel just göra masterutbildning i kommunikation i Italien. Så på det sättet kombinerade både italienska och det mer praktiska när jag tänkte på min liksom mer karriär, vad jag vill jobba med. Så det skulle vara ett tips då för språkstudenter, att se det i kombination. Om ni inte vill bli lärare eller översättare, se det i kombination med något annat. Att språk och ekonomistudier, språk och marknadsföring, språk och statsvetenskap, så att man kan kombinera det. Just på grund av att jag menar, det är så bra på, jag kommer ihåg det som var så roligt på SU, att man kan kombinera med kursen. Man kan börja med en sak och sen kan man byta. Det är inte som att plugga liksom läkarlinjen eller någonting annat, ingenjör. Det är svårt att hoppa från ett ämne till ett annat. Du kan inte kombinera det till en examen. Jag kombinerade filmvetenskap, italienska och mediekommunikationsvetenskap till en kandidatexamen. Så det var det var inte planerat. Det fanns ingen röd tråd från början. Därför skulle jag liksom tipsa alla om att plugga italienska eller andra språk och plugga någonting annat till det, som ni kan sen då så att säga kombinera dem så. Det är verkligen... Förlåt. Vi kör på. Jo, bara att jag kom tillbaka till universitetet för några år sedan och läste en 7,5 poängs kurs i grammatik och ordkunskap i franska. Och de eleverna som gick där på min kurs, det var ju många som just den här kombinationen som du pratar om, Anders. Det var ju ekonomer och jurister, statsvetare som kompletterade sin utbildning med att fördjupa sig i franska i det här fallet. Så det tror jag är jättevanligt. Och bra. Och sen så tänker jag att just när man börjar med ett språk, det här är ju världens största klyscha, men den säger liksom, det öppnar upp världen. Och det är ju för att det är sant, så det är inte bara en klyscha, det är en sanning. Så att om man börjar med ett språk och inte vet vad den vill bli eller vad man vill göra sen, så tror jag också att den liksom öppningen av världen som sker gör ju också att den kanske hittar nya områden som blir intresserade av, så att det liksom faller ganska naturligt på vägen, att tack vare språket kanske man faktiskt hittar sin väg, även om det sen blir något helt annat, om det blir, vad kan det bli, journalistik, eller om man jobbar med bistånd, eller om man jobbar med utrikespolitik och sådär. Att jag tror att språket i sig är någonting som öppnar mer än bara språket, utan det i sig föder intressen för andra teman som man kanske inte visste innan man började läsa det språket. Det var precis dit jag ville komma egentligen, att det känns som jag har tillbringat de senaste 40 åren på världens största bananskal. Jag har inte haft någon plan överhuvudtaget. Men just som du säger, att ett språk har sedan lett till någonting annat. Jag berättade lite grann om den här cirkeln av språk i början. Sen fick jag jobb på Sidas Balkanenhet och med jobb med demokratifrågor. Det var ju bara för att jag kunde serbokroatiska. Eller bara kanske inte var, men nästan bara därför i alla fall.
Och så det ena har lett till det andra, och sen genom att jag hade jobbat med humanitära frågor kunde jag gå vidare till den humanitära enheten, och så att språken har öppnat upp. Sen mitt intresse har alltid varit Östeuropa av någon anledning. Det var därför jag håller mig lite grann i den biten. Och lingvistiken, ska jag vara ärlig, det har varit egentligen en bisak. Igen, tills jag sprang på Charlotta här som visar att man faktiskt kan kombinera statskunskap, Östeuropa och lingvistik. Så nu vill jag tillbaka och skriva en doktorsavhandling också, men det blir lite svårt. Men det är precis som du säger, Isabella, att det är Isadora, förlåt, att det är verkligen det här språket som har öppnat upp möjligheterna. Ja, verkligen. Man blir ju riktigt inspirerad när man lyssnar på er också och läsa några språk till. Men det är ju inte så lätt att lära sig språk, eller har det varit det för er? Jag skulle vilja höra lite grann om liksom själva arbetet att lära sig ett språk. Det kan ju upplevas lite olika. Jag vet att du, Helena, i den här intervjun som finns också på vår Romklass hemsida, där sa du att du grät över grammatikböckerna på den gamla goda tiden när du läste i franska i början. Ja, men jag tyckte att det var tufft. Jag tyckte den kursen var det absolut svåraste som jag någonsin har gjort faktiskt. Och det svåraste jag läste på universitetet. Jag tyckte det var ett hög nivå, och då hade jag ändå liksom läst i 6 år i skolan plus ett halvår i Frankrike. Men jag kämpade som 17. Men jag tänker också att detta var på 80-talet. Att det har hänt så otroligt mycket. Alltså man hade ju inte den kontakten med språk. Möjligheten att ha kontakt med språket som finns idag. Det fanns lite franska filmer att gå och se. Men de var textade på svenska. Alltså nu, det som jag gör nu, liksom att jag tittar på Netflix-serier med franska, som är textade på franska, till exempel, för att bara och lyssna mycket på radio, på poddar. Det gör jag lyssnar på franska nyheter varje dag när jag går till jobbet. Alltså man kan hålla kontakt med språket på ett helt annat sätt än faktiskt som var möjligt på den tiden. Ja, det är ju en helt annan. Jag är sjuk på de som läser språk idag, att det är mycket mera, finns mycket mer möjlighet att höra och använda, se språket på det sättet. Så, jag tycker också det här. Förlåt. Nej, alltså jag tänkte att ett tips, det som jag gjorde var att när jag pluggade italienska var att liksom verkligen sätta mig i en slags språkbad, att försöka då, liksom lite som Helena var inne på då, att försöka läsa nyheter, lyssna på radio, titta på tv-serier, vad som helst, så att man hela tiden omringar sig av det här språket, oavsett om det är genom man läser en bok eller då tittar på tv-serier och kan då sätta undertexter. Och när jag pluggade, det var precis innan då de här streamingtjänsterna fick sitt liksom genombrott, så då var det fortfarande att jag hyrde DVD-filmer och liksom italienska undertexter, och även på SU hade någon slags medierum, någon slags källare långt nere där jag kommer inte ihåg vilket hus på SU där man kunde titta på italienska filmer, och jag satt där och kollade på grejer, och det var kanske inte världens roligaste liksom rum att sitta och titta liksom på filmer, så nu är det definitivt roligare och titta till exempel just på Netflix-serier och kunna liksom ha en så stort urval. Så det är verkligen ett språkbad. Ett annat tips med italienskan, det här är lite mer personlig grej, det beror på om man själv tycker om sånt här. Så att i Gamla stan, jag tycker om att prata med nya personer, har ganska lätt för det. Och i Gamla stan så finns det alltid väldigt mycket italienska turister. Och de är ofta väldigt lite förvirrade när de kommer upp ur Gamla stans tunnelbana och kollar på kartan, kollar på mobilen, var ska de gå. Så jag gick upp och pratade med dem och liksom bara frågade, hej, liksom, ni är från Italien och behöver ni hjälp, och jag kan liksom visa hur man kommer till Stortorget eller vad det nu kan vara. Och nästan alla liksom ville börja prata, de var mycket mer öppna än vad man brukar vara i Norden till exempel då. Så det var också ett praktiskt sätt att kunna öva sin italienska med italienare utan att då åka till Italien. Så det här var innan då i den tidiga fasen innan jag åkte på utbyte dit. Så att kunna göra sådana grejer då i vardagen bara. Det kan jag tipsa om man inte då är rädd för att prata med främlingar. Men det är ett bra sätt att prata med italienska turister i Gamla stan. De är alltid glada och vill prata. Åk till Gamla stan och tala ditt språk. Perfekt, jättebra. Verkligen.
Ja, hörni. Men om man tänker då på universitetsstudier, alltså så som man läser språk vid universitetet, tränar man de förmågor som man sedan behöver? Eller hur ser ni på det? Alltså om man säger praktiska språkkunskaper som man behöver i sitt yrkesliv och de studierna man genomför på universitetsnivå. Vad säger du, Isadora? Nej, men om jag lite går tillbaka till en tidigare fråga ifall jag tyckte det var lätt eller inte, så skulle jag säga att jag tyckte det var lätt att lära mig spanska just för att jag blev så himla intresserad och passionerad, vilket jag gjorde att det var väldigt roligt, och då blir det ju på automatik lättare. Men jag hade lite samma situation som Per där. Sen när jag började plugga på SU, då tyckte jag att jag var flytande i spanska, men fick jättedåligt resultat på det första grammatikprovet, så jag tänkte att det här behöver inte jag plugga till för att jag kan ju det här. Men det var katastrof. Så att sen få lära mig grammatiken ännu bättre gjorde att sen när jag lärt mig andra språk, eller nu håller jag på med franskan, så hjälper ju det mig otroligt mycket att jag då har lärt mig helt och hållet grammatiken i spanskan som jag trodde att jag redan kunde perfekt. Men att liksom lära sig den strukturen, jag tror att den kan lätt underskatta det och tänka att så här, men det är bara att prata mig fram till språket. Men en missar ändå ganska många komponenter. Men sen så tror jag att det är så viktigt att, jag menar, när jag läser på universitetet så har han övat sig läsförståelse, hörförståelse, allt det där. Men lite det som Anders sa, att också våga ge sig ut och prata med folk, att liksom det får nog ett komplement till det som man inte riktigt hinner med när man läser på universitetet. Att våga, och det är ju det som är ganska, en känner sig ju kanske lite som ett barn när en lär sig ett nytt språk, och det är ganska pinsamt att liksom stapla sig fram på ett helt nytt språk, men att verkligen våga göra det och ta de där samtalen i Gamla stan eller vad det må vara, att hitta platser där en kan ha, det finns ju olika, jag vet att när jag bodde i Madrid så var det någon hemsida där en kunde hitta en kompis som vill lära sig ett språk, och då ville hon lära sig engelska och jag lärde mig spanska, och så träffades vi på någon fika och sen blev vi också jättegoda vänner. Men att hitta kanske en sån person också som man kan prata språket med och också komma över den där rädslan, för att jag tror att det ibland finns ganska mycket rädsla i språk just för att den inte känner sig som sig själv, en kan inte riktigt få fram sin poäng just när den börjar, att det är ganska sådär, men det kan vara lite obehagligt. Den kanske är jättebra på papper och skriva och läsa och sådär, men att just få till de samtalen, jag tror att det är viktigt. Men som svar på en fråga skulle jag säga ja, den får en väldigt bra grund på universitetet, men den måste ju också applicera det i praktiken och våga det och utmana sig i det. Precis, och jag tror exakt så som jag kände att grammatiken, jag fick kämpa med det, men sen så blev det väl ganska bra. Och det ger en väldigt bra grund, den utbildning som finns, men man måste gå in i språket. Och jag tänkte också när jag lämnade Bosnien då 1997, tyckte jag då pratade jag språket ganska bra utan att ha pluggat det någonstans. Och jag hade plockat upp och använt grammatik som jag kunde. Och tyckte mina kompisar, men nu har du liksom 1 månad kvar, nu ska vi ge dig en grundkurs i bosnisk eller jugoslavisk kultur. Och så fick jag sätta mig typ varje kväll och kolla på gamla videofilmer på jugoslaviska filmer från 70- och 80-talet. Du måste förstå vår bakgrund, du måste förstå var vi kommer ifrån. Och sen lyssna på jugoslavisk rockmusik från 80-talet. Du måste förstå det här, och den här boken måste du läsa för att kunna få även den kulturella kontexten någonstans i språket. Och det är då så jag tycker lite man kan säga att jag kan inte kanske bara prata språket, utan jag kan kommunicera genom språket också. Så det finns så mycket mer utanför som man måste kunna innan alla bitar faller på plats. Ja, precis. Vi har fått några frågor här från publiken. Jag tänkte börja ställa dem. Vi har inte så många minuter kvar. Och då skriver Carina Engström, har fått veta att man i andra länder har klassiska språk som ämnesval i grundskolan. Tråkigt att det inte går i Sverige, där man ska lära sig att hantera skrifter på grekiska och latin. Vilka fler språk skulle man kunna lägga till i en sådan nivå av hantering? Exempel, jobbar jag med teknik och elektronik och Kina går hand i hand. Det går oftast bra utan att kunna läsa kinesiska, men där är ett direkt exempel jag kan tänka mig. Ja, är det någon som känner sig manad att besvara den frågan? För sen följer hon upp också med en fråga nästan direkt till Anders Pettersson här. Vilka yrkeskategorier kan man tillhöra för att söka praktik på en EU-institution? Uppföljning till Anders Petterssons tips under panelsamtalet. Ja, det är i princip alla, för att vilket som helst, för att på EU-rådet så har de alla möjliga
liksom avdelningar. De har kommunikation, de har jurister, de har statsvetare, det är lite allt möjligt. Så som jag kommer ihåg det så var det väldigt brett, och folk som jag gjorde då den här praktiken med, och de som även gjorde praktik på andra EU-institutioner, de kom från alla möjliga bakgrunder. De kom från liksom, det var olika åldrar, olika universitet, olika studier, så det var mycket bredare än vad man kanske trodde. Jag hade förväntat mig bara kanske statsvetare och liksom folk som hade pluggat EU-politik, men det var ganska brett. Så framförallt så är det kanske där de som inte hade EU-politik i det liksom studiebagaget, de hade istället väldigt bra språkkunskaper, som var då mitt fall till exempel. Så det är ett bra tips att gå in på, googla och leta efter EU-institutionernas, liksom deras, vad de har för kriterier nu för tiden. Men så som det var åtminstone 2014 så var det väldigt brett. Okej. Jag kanske kan gå tillbaka lite på den första frågan där. Alltså det är en fråga, varför läser man det? Vad vill man göra med det? Jag tycker också det är väldigt synd att vi inte har latin och grekiska i grundskolan eller gymnasiet i Sverige, åtminstone små kurser i det. Och det är inte så mycket för språkens skull i sig, utan här är det mer frågan om en kulturell förståelse. Att få en förståelse för Europa, hur Europa har utvecklats, och även naturligtvis hur lingvistiska bitar hänger ihop och hur det bygger vidare på språken. Men det är mera, tycker jag, kanske en kulturell och någonstans en litterär förståelse än att använda det i det moderna språket. Så jag vet inte riktigt vilka språk som i vår kontext skulle kunna likställas med latin och grekiska. Det tror jag inte, för det är mer en kulturell än en lingvistisk bakgrund. Men visst kan man läsa kurser i latin på vissa gymnasieskolor? Ja, det kan man. I Södra Latin till exempel. Och Södra Latin till exempel, där man humanistisk linje på gymnasiet, men här var då ämnesval i grundskolan, och det har vi väl absolut inte i Sverige, att man kan läsa latin eller grekiska i grundskolan. Nej, det stämmer. Nej, det tror jag inte. Jag vet inte, när jag gick gymnasiet, jag stod ju valet och kvalet mellan teknisk linje eller humanistisk helklassisk med latin och grekiska, och då hamnade jag på teknisk. Du har inte ångrat dig? Nej, jag har faktiskt inte det. Och jag hade gärna haft latin och grekiska. Men någonstans var kanske matematiken mera nyttig i mitt yrkesliv. Och att ha en teknisk bakgrund och sedan ha sadlat om och blivit helhumanist är faktiskt en ganska bra kombination. Ja, absolut. Det tror jag också. Jag har en fråga till Isadora här också, från Mamasa Sesei Somarei. Mina frågor är till Isadora. Vad gör man när man läser en diplomatkurs? Undrar hon. Ja, det är egentligen lite mer än en kurs. Det är ett helt program som egentligen en kan säga att det löper över 20 veckor eller 6 år beroende på att se på saken. Men först när den söker in till diplomatprogrammet så är det en väldigt lång ansökningsprocess. Det tar ungefär ett halvår att söka in med många olika moment. Och när den kommer in så är den oftast först stationerad i Sverige i 3 år. Så då börjar den jobba som handläggare, departementssekreterare på en enhet. Så nu då så är jag ansvarig för Thailand, Filippinerna, Laos, Malaysia, andra hands på Myanmar, och har ansvar för olika strategier och ASEM och andra områden. Därefter så börjar den läsa en utbildning som är 20 veckor. Då har den utbildningen 2 veckor och sen så jobbar den på sin vanliga tjänst 2 veckor, utbildning 2 veckor. Och under den utbildningen så lär den sig om alla de områden som vi på UD arbetar med. Och vi arbetar ju med allt från främjande och handel till mänskliga rättigheter, främja demokrati, demokratisatsning som vi har. En lär sig om hur EU-systemet fungerar. En lär sig överlag om hur svensk politik fungerar. En får verktyg för att kunna analysera olika kontexter och händelseförlopp i olika länder och kunna bli en bra representant för Sverige helt enkelt. Sen lär sig både om EU och de olika systemen och utrikespolitik, men också om Sverige för att kunna representera Sverige utomlands som jag gör som diplomat. Och efter de här 3 åren som man har varit i Sverige, 2 till 3 år, först så blir en utstationerad på sin första ambassadspost, och vanligtvis då som en del av diplomatprogrammet så blir den utskickad till en så kallad hardship stationering, att den börjar i ett land med lite svårare levnadsvillkor, som man kallar det. Så det är ett väldigt brett program, men det innebär i princip att det är så en börjar sitt arbete på Utrikesdepartementet.
Just det, och det här är någon som frågar dig också, Isadora. Vilken master läste du? Min master är i religion i fred och konflikt på Uppsala universitet. Vi har en fråga här också från Daniel Lindholm. Det brukar sägas att det finns en kritisk period i tonåren för språkinlärning. Det slår mig att ni alla tycks ha lärt er minst ett av era språk innan den perioden upphört. Vad är era personliga erfarenheter gällande en sån kritisk period? Har ni märkt att det blir trögare med åren att plocka upp språkkunskaper, eller har ni upplevt andra svårigheter? Vem vill ta och börja med den? Jag kan bara säga att när jag hade då när jag liksom lärde mig franska, nu har jag inte lärt mig det helt flytande, men när jag pluggade franska på högstadiet så gick det inte alls bra. Jag lärde mig inte det så väl. Och sen hade jag då pluggat italienska på gymnasiet och universitetet, och sen då när jag pluggade franska igen i Bologna, då var jag 23-24 år gammal, då lärde jag mig franska väldigt mycket lättare på grund av att jag då kunde, lite som Isadora var inne på, att man kunde då liksom grammatiken och lite som Per också pratade om då, liksom grammatikens betydelse eftersom de språken är så närbesläktade. Så jag skulle säga att på det sättet så var det inte för mig så att det liksom efter tonåren så kunde jag inte lära mig att ta in några nya språk, och jag känner inte det riktigt nu heller. Jag har inte i och för sig satsat, nu är jag 33, jag har inte satsat på att lära mig ett helt nytt språk, men när jag till exempel, jag lyssnar väldigt mycket på liksom brasiliansk musik och tittar på brasilianska filmer och tv-serier, så portugisiskan, liksom, om man börjar komma in i det också, när man kan då ett neolatinskt språk, så märker jag det är relativt lätt att lära mig ett nytt. Att om jag skulle vilja lära mig portugisiska liksom 100% så skulle jag nog inte ha så stora problem, just på grund av det är ett rätt så närbesläktat språk till italienska. Sen när det gäller andra språk utanför de språken som jag har lite närhet till, det vet jag faktiskt inte. Men jag skulle säga att nej, det tar inte slut i tonåren. Nej, det gör det inte. Jag håller helt med. Jag menar, jag började ju, spanska var mitt första språk, det var väl 6-7. Och det har ju bara plockat upp, det har jag aldrig pluggat, utan nu lärde jag mig som barn. Så jag pratar ju fortfarande ganska bra, men jag kan ju ingen grammatik, jag kan knappt skriva det. Och egentligen lärde jag mig bosniska eller serbokroatiska på samma sätt när jag var runt 30. För hade jag inte heller pluggat någonting. Jag plockade upp det med att jag bodde i Bosnien i över 3 år och jobbade där. Och det funkade ganska bra fast jag var i 30-årsåldern. Nu håller jag på att lära mig rumänska. Och det är klart, det hade varit bättre om jag hade bott i ett rumänstalande område. Men min fru kommer från Moldavien, så att vi pratar mest engelska. Vi försöker få in lite rumänska där. Och ja, det börjar bli tuffare. Samtidigt så finns det ju, precis som du säger Anders, så finns det ju, jag har ju grunder från romanska språk, och rumänska är ju också 20% slaviska ord och vokabulär och grammatik som är lite, så att man får försöka plocka ihop alla delar, men lite svårare blir det, men det är absolut inte omöjligt. Just det, för att det har vi en annan fråga här som är lite närbesläktad då, för det ska vi säga, frågan är ungefär så här då, att det, liksom, betyg avslöjar ju inte all kunskap, utan det kanske är viktigare att bara kunna visa upp att man kan prata ett språk flytande. Eller är det så att arbetsgivare liksom fokuserar på betyg just då? Jag tror att som i mitt fall när jag söker in till UD, då gör en ett språktest när den söker in. Så att då kollar de kanske inte på dina betyg sedan tidigare, utan du får möjlighet att göra ett test, både skriva och prata och sådär på det språket. Just det, och så, för det här är också en fråga, ska man visa att man kan ett tredje språk om man söker ett jobb, även om man inte har jobbat direkt och kräver det, och hur gör man det på ett bra sätt? Så de där frågorna hänger ihop lite grann också. Det tycker jag absolut man ska göra, för det visar att man har en kunskap som kan vara viktig någonstans. Och då kan man ju göra skattningen då, A, B, C, C2 och så vidare. Och får man göra en självskattning. Skulle det visa sig att det är viktigt för jobbet, ja, som Isadora säger, då får ju arbetsgivaren kanske göra ett språktest då. Vi gör ju nu när vi rekryterar, vi kräver ju tyska, vi säger inte modersmålsnivå, men det ska vara förhandlingssäker, man ska vara förhandlingssäker på tyska. Så att i pre-screeningen som vi gör nu, vi har 2 tjänster ute just nu, ja, då gör vi när videofrågor på tyska. Då får de svara på tyska. Då får vi en bild av hur bra klarar de att uttrycka sig på tyska. Är det tillräckligt för tjänsten? Just det.
Samtidigt som jag tänkte just på att ni varit inne på det allihopa här, att ni tyckte att ni kunde ett språk och sen så började ni studera det och då upptäckte ni att ni kanske behövde ändå komplettera lite. Så det kanske också är en bra kombination. Även om man tycker att man kan ett språk kan det vara idé att studera det faktiskt. Och också för att upptäcka andra saker. Språkstudier är ju faktiskt inte bara grammatik, eller hur? Utan det är ju mycket kultur också, och litteratur och sådana saker som man också lär sig faktiskt. Ja, det är som, lite grann, jag ska inte prata mer, det är mitt sista inlägg, men som ni ser bara på bakgrunden här så spelar det ganska mycket musik. Jag har ett relativt bra musiköra så att jag har haft lätt för att plocka upp språk. Det var därför jag tyckte jag var så bra på tyska i början. Och sen så krockade jag min verklighet med den grammatiska verkligheten och man fick slita med det. Men det jobb jag la ner på det, och det är lite grann som du är inne på Cecilia, att det jobb som jag la ner på det har jag fått igen 20-falt. Inte bara i tyskan utan också i de andra språken jag har haft. Så det är klart, jag tyckte nog jag pratade ganska bra tyska, men hade du frågat en tysk då för 30 år sedan så vet det tusen vad han hade sagt. Nej, precis. Nej, men, hörni, jag har en sista kort rundfråga och sen ska vi verkligen runda av här också. Och det är så här, om du skulle börja lära ett språk idag, eller imorgon kan vi väl säga, vilket skulle det vara? Kort svar. Helena, vill du? Ja, min son håller på att lära sig ryska och ja, det skulle faktiskt vara det skulle vara spännande tycker jag. Anders? Ja, jag skulle köra på portugisiska. Det är ett vackert språk och Brasilien som är de flesta portugisisktalande är fascinerande land. Det är världens 6:e mest talade språk, något i stil med 270 miljoner som talar det och det är liksom ett växande språk i världen och det är också om man vill jobba liksom karriärsmässigt så skulle jag kunna tänka mig att jobba i Rio några år skulle inte vara helt fel liksom, så ja, portugisiska. Isadora? Men jag säger franska och jag håller ju faktiskt på att lära mig det nu, men det är ju framförallt kopplat till arbetet också och att många av de möten jag har nu när det kommer till att den sitter i möten i EU-möten, då är det många som pratar franska endast och många dokument delas endast på franska så att det blir ganska svårt att inte kunna franska perfekt men också för att kunna jobba i fler länder och också lite sugen på portugisiska precis som Anders också. Brasilien lockar även här. Per, har du några språk kvar att lära dig? Eller? Ja, alltså jag sa för 30 år sedan att inom 10 år ska jag lära mig franska och tjeckiska. Och alla garvar och de sa vad ska du med tjeckiska till? Franska då. Men tjeckiska lyckades jag lära mig men inte franska. Så att den är väl kvar. Men och nu håller jag ju på med rumänska då i alla fall. Men det jag faktiskt skulle vilja göra det är att för att jag kanske skriver upp en på den här ukrainska kursen då nästa år. För det skulle jag faktiskt vilja lära mig. Jag tror att vi har några nya studenter här, Charlotta, både till romanska och till din institution med slaviska språk och tyska och så vidare. Eller hur? Ja, det var ju väldigt glädjande att höra att ni plockade just de språken som vi undervisar i. Så att nu vet vi var ni bor. Ni kommer att få post. Men det var otroligt intressant att lyssna till ert samtal och det ni hade att säga om språkstudier. Och jag hoppas att de som har lyssnat har blivit lika inspirerade av de här fascinerande och mångfacetterade karriärerna som ni har. Och jag hoppas att ni som lyssnar också sprider det här vidare. Ni blir multiplikatorer och vi hoppas att vi ska kunna göra fler sådana här alumni-evenemang kanske redan i höst. Det vore ju väldigt kul också att kunna göra det på plats. Och jag vill i likhet med Cecilia också rikta ett stort tack till er panelister för att ni hade möjlighet att vara med här och dela med er. Och vi skulle i alla fall vilja ge er en liten present som tack för det här. Och för att ni inte glömmer då vilket universitet ni tillhör så tänkte vi att vi skickar er en sån här, vad kallas de för? Påse. De är väldigt hållbara och snygga tycker vi som jobbar här.
Så att Silja kommer nog att be er om adresserna så vi kan skicka det. Det är ett symboliskt men desto varmare tack för den här jättefina diskussionen. Och sen vill jag också tacka Cecilia för den här väldigt professionella moderationen. Och bara en sista fråga till dig Cecilia. Vad skulle du lära dig för språk om du fick chansen? Jag kämpar ju med italienska fortfarande. Man lär sig ju aldrig ett språk ordentligt tycker jag. Och svenska samma sak. Men nej, jag ska inte svara så tråkigt. Utan då får det nog bli spanska. Så jag blir kvar här. Ja, du blir kvar på institutionen. Ja, och stort tack också till alla ni som har lyssnat. Hoppas vi ses igen och ha en fortsatt trevlig kväll. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Hej då. Hej då.